Tycker du inte att kommunen borde anställa mig som tar hand om de här skönheterna? Ja, du skulle vilja det. Mm. Mm. Men de är så tjuriga så de vill inte så där. Och så tänkte jag att då tar jag mig friheten och lite kommun istället. Jag tycker i och för sig att det är synd att de inte vill ge mig möjlighet till anställning och sånt där. Men jag går och jobbar även om jag mår dåligt ibland. Mm. Det här är ju som sagt det som jag... Ja, just det. Det är som jag brinner för. Mm. Men nu har du den här uppgiften så det är jättebra. Jag måste berätta det också för tv-tittare som är lite kräset. Men, jag höll på och dejta någon, om jag får nämna det. När jag berättade för henne då om att jag hade en liten lätt utvecklingsstörning och med autism, vilket inte... Syns men jag kan ta körkort, jag kan jobba på riktigt alla sådana saker. Så vill hon inte ha mig. Hon var lika gammal och sådär som mig. Och det tycker jag var väldigt elakt alltså. För att hon ville förut jättegärna satsa på mig och sådär. Men sen när jag liksom berättade då om att jag hade min lindriga utvecklingsstörning och min autism. Mm. Och min... hur man nu ska säga, svaghet för någonting sådär. Så ja då, alltså jag tyckte allting lät jättebra ända fram till att jag berättade det och jag ville som sagt vara ärlig och så mot henne. Men så fort jag nämnde det då liksom, nej stopp och lägg, då tänker jag att det var kräset. Så ni får gärna kommentera det, ni som ser det här. Precis. Det tycker jag är något dålig stil. Ja, det var ju... Ja, det kändes ju väldigt tråkigt. Det är ju tråkigt för dig som du ville. Mm. Och vara ärlig och sådär alltså. Ja, men jag fick verkligen tillit för henne. Jag fick verkligen liksom en chans liksom att verkligen känna mig glad på alla sätt. Men hon var jättegod. Mm. Men det är rätt sig tack vare att hon inte har en handikapp. Alltså jag är ju i inte så handikapp så att jag inte kan jobba och sådär. Nej, verkligen inte. För jag menar, jag jobbar ju verkligen med mitt handikapp och jag har inga svårigheter med sånt. Och att få en tjej som inte har handikapp men ändå en som kan ta en för den jag är liksom, det är verkligen grejer alltså. Och att liksom att vara så jävla kräsen, liksom att jag inte kunna ta en för mitt handikapp som inte syns. Det kan ju du själv bakom kameran intyga det. Då tycker jag inte jag liksom att, så då bestämde jag mig för att okej, då blockar jag istället. Mm. För då är det ingen idé att hon... Alltså jag gav adressen till min YouTube-kanal. Hon tyckte om det. Hade jag aldrig sagt någonting, då hade hon inte upptäckt det heller. Nej, säkert inte.